har Green, kör lite citater. Här är det väldigt blandade låtar som ni kan se. Just nu har jag lite mycket så här, ja, Christmas, 'cause it's Christmas. Om ni ser så kan jag ändra ljuset här. Hej och välkommen till den här videon. Idag ska jag äntligen göra en What's on my iPhone 12 Pro. Jag gjorde en video när jag öppnade telefonen, så om du har missat den är det bara att klicka på i:et eller gå i beskrivningen och klicka på länken där. I den videon så sa jag att jag skulle göra en What's on my iPhone 12 Pro och ladda upp den en vecka senare. Men det jag skulle göra, varför jag skulle vänta så länge, var för att jag skulle vänta tills jag får mina skal till telefonen. Men tyvärr så har de inte kommit än, vilket betyder att de inte kommit på 3 veckor, men vad ska man göra? Så tyvärr har jag inte de nya skalen till min telefon här och nu, vilket jag tycker är väldigt tråkigt, men vi klarar oss utan dem ändå. För 2 år sedan så gjorde jag en What's on my iPhone XS Max med min förra telefon. Om du har missat den så är det också att klicka på i:et eller gå i länken i beskrivningen. Innan vi börjar med videon så får ni inte glömma att klicka på tummen upp om du är exalterad på att se vad jag har på min telefon. Och prenumerera så du inte missar mina videos. Och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video, och det vill du absolut inte missa. Men nu börjar vi med videon. Jag har nu hoppat till sidan så ni kan se en skärminspelning här vid min sida på min telefon. Här har ni då min låsskärm, och som ni kan se så är det en Christmas themed bild jag har. Så det är lite med elf uppe i hörnet där. Jag har green, kör lite citater, december. Eftersom att det är jul så vill jag ha en julbild, så den har jag där. Som ni kan se så har jag en julbild som hemskärm också. Det är en julgran med lite ljus runt. Jag tyckte den var jättefin, och eftersom det är jul så vill jag ha jultema i telefonen. Så det är därför jag har denna bilden. Alla mina bilder hittar ni på Pinterest. Så jag kommer att lägga en länk till min Pinterest här nere, och så lägger jag upp mitt namn här. Ni får jättegärna följa mig där, för jag är väldigt aktiv och jag tycker jag har ganska bra idéer. Så det skulle vara jättekul om ni började och följa mig på Pinterest. Längst till vänster på telefonen så har jag lite olika widgets. Jag har inte fördjupat mig jättemycket till vilka widgets jag vill ha här. Så jag har, alltså detta är inte någonting jag har valt, utan det är telefonen. Jag har ändrat lite, men jag har inte riktigt gjort jättemycket. Så detta är inte riktigt mina val, men ja, jag har dem där ändå. Så över så har jag en för shortcut. Här har jag new shortcut, Twitter, Pinterest 12 Pro, Instagram. Det är olika såna här så man kan få apparna att se olika ut. Det är shortcut. Sen har jag en kalender, så har jag lite av det jag ska göra idag. Jag har väder, sen har jag maps, och längst ner har jag en screen time widget där jag ser vilka appar jag använder mest och så. På min första sida så har jag alla Apple-appar som jag använder. Jag ville först göra det mer aesthetic, med så här att apparna inte har deras ursprungliga bild på sig, utan det är liksom sånt jag bestämmer. Men det tar så lång tid att göra det. Jag gjorde det på min gamla telefon när iOS 14 kom ut. Men nu när jag fått denna så... Jag vill inte ta min tid till att göra massa olika appar och sådär. Jag tycker inte det är så himla praktiskt. Så att just nu har jag i alla fall inte gjort några andra på apparna. Jag kanske gör det senare. Men just nu gillar jag det bara att ha clean, inget andra bilder på dem, utan det är vad de är. Så det ser ju inte lika aesthetic ut som det kunde ha gjort, men alltså det går mycket snabbare för mig att gå in i appar och sånt där och hitta dem och så, så jag tycker om detta mer. Längst överst i vänster hörnet har jag photos. Jag ska inte öppna det här. Jag har dock inte många bilder, men jag tänker att jag ändå inte ska öppna den. Så har jag kamera, kalender, klocka, mail, App Store, Settings, Watch, till min Apple Watch, Notes, Reminders, Google Maps, Health,
Maps, Voice Memos, Weather och Fitness. Och här längst nere har jag då den där Battery Widget. På min andra mapp har jag apparna jag använder mest. Sociala medieappar, reseappar, streamappar, ja, ni ser vad jag har. Så de widgets jag har är Spotify. Nu har ju Spotify fått sin egna widget. Och eftersom att de har en widget så har faktiskt inte jag Spotify-appen i på min homescreen. För att jag kan bara lätt komma in i Spotify genom den här widgeten. Så ja, här har ni min One Direction-spellista. Jajamensan. Och sen här har ni mina spellistor. Så just nu har jag lyssnat väldigt mycket på One Direction. Igår lyssnade jag på min låt att sjunga till. Det är ett väldigt dåligt namn, jag vet, men ja. Så jag har min gamla Christmas playlist, min dansspellista och min nya spellista som heter 2021. Här är det väldigt blandade låtar som ni kan se från 2020, men jag tänker att det ska vara min spellista i 2021. Kommer lägga till låtar då, så det är därför den heter 2021. Men jag tycker faktiskt den här är väldigt bra att lyssna till. Jag gillar de här låtarna väldigt mycket. Om ni vill följa mig på Spotify så lägger jag länken i beskrivningen. Och så lägger jag mitt namn här. Det skulle vara jättekul om ni skulle vilja lyssna på mina spellistor. Men ja, detta är min favoritspellista. Sen har jag, ja det här är ju inte mina, men jag har en akustisk spellista också som jag tycker om väldigt mycket. Såna här lugna låtar när du känner för att lyssna på någonting lugnt. Sen har jag 1D Solo Careers, alla soloalbums. Sen de splittades, throwback songs. Älskar denna spellistan, det är alla throwback låtar som du kan tänka dig. Sen har jag en sån här Widget Smith. From Widget Smith and a Widget där det står I just wanna bake stuff and watch Christmas movies. Det är typ exakt vad jag vill göra. Bara baka julsaker och kolla på julfilmer. Älskar julen. Första appen jag har är Instagram. Här ser ni vad jag lagt ut. La ut denna igår. Eller i förrgår. I förrgår gjorde jag. Här har ni mitt flöde. Mitt flöde är väldigt dåligt, jag vet. Men I am maybe working on it. Nej, det är jag inte, men jag ska försöka få ett bra flöde. Jag är inte så bra på sånt där, men jag ska försöka att fixa det. Men det, ni får jättegärna följa mig på Instagram. Jag är inte jätteaktiv, men jag försöker vara så aktiv som jag kan. Jag ska bli mer aktiv nu i 2021 har jag planerat, så definitely check out me there. Här på min story lägger jag alltid ut när jag släppt en ny video, så ni kan hålla koll på det på min Instagram också, vilket är väldigt effektivt, tycker jag i alla fall. Så lägger jag också alltid en länk i min bio. Jag kan ju tyvärr inte göra sån här swipe up för att jag är privat och då kan man inte göra det. Men jag vill inte vara offentlig, så ja. Yeah. It is what it is. Sen har jag Pinterest som jag sa innan. I love Pinterest. Här har jag lite på min For You page. Och så här har vi min. Så jag har Apps Icon for iOS 14. Jag vill ju som sagt göra sådana, men jag har inte gjort det än. Men när jag vill så har jag lite idéer. Sen har jag Quotes to iOS 14. Just nu har jag lite mycket så här Christmas, because it's Christmas. Men sen har jag lite andra också som inte är det, som jag kan använda senare. Och så har jag också lite wallpapers här. Så ni får absolut inte missa att följa mig på Pinterest. Sen har jag min Twitter. Jag är inte själv så aktiv där, men jag håller koll på kändisar på Twitter. Jag tycker känns att tweetar väldigt mycket. Så där heter jag Ellen Schulberg, som alla andra ställen. Ni får jättegärna följa mig där. Jag har länken i beskrivningen i varje video. Och så har jag BuzzFeed. Alltså typ när jag är tråkigt så är jag ofta inne på BuzzFeed. Du behöver inte använda ljud för att ha det roligt och göra testen. Ja, alltså jag kollar egentligen inte news här borta på
på Pinterest. Jag är BuzzFeed, jag gör mest quiz. Men sen har jag mitt BankID och mitt TikTok. Jag gör aldrig TikToks. Jag publicerar typ inga, eftersom att jag inte gör några så är jag väldigt inaktiv där. Jag använder varje dag som alla andra, men jag laddar aldrig upp någonting, så den håller jag privat, så tyvärr så kan ni inte följa mig där, men kanske i framtiden så kan ni göra det. Sen har jag Swish, Swedbank, Vesco. Jag har publicerat lite där. Jag har publicerat lite som ni kan se, men inte jättemycket för att jag redigerar mest bilderna där och inte lägger upp dem. Men jag ska ta väldigt mycket fina bilder utomhus i framtiden när jag fått den här telefonen nu. Så jag kommer publicera betydligt mycket mer där, så ni får jättegärna följa mig, Ellen Sjöberg, som på alla andra sociala medier. Skulle vara jättekul om ni följer mig. Sen har jag Disney Plus. Jag älskar Disney Plus. Jag tycker alla ska skaffa det. Det är jättebra filmer som finns där och serier. Alltså, jag har väntat på det sedan början på året. Och nu har det äntligen kommit ut. Så att Disney Plus är verkligen någonting att skaffa. Sen har jag Netflix. Love Netflix. Så ja, det måste man ju ha. Så har jag C More. Res i Stockholm. Jag använder inte SL för jag tycker inte den är lika bra som Res i Stockholm. Så jag har Res i Stockholm istället. Blekinge trafiken. Den är viktig den också. YouTube-appen, såklart. Där behöver jag inte säga att ni ska följa mig för att där är ni redan. Får inte glömma och prenumerera. När ni ändå är här så är det bara att göra liten skärm. Och klicka på prenumerera. Inte så svårt. Ja, här har jag lite videos som jag får upp. Sen till höger om YouTube har jag YouTube Studios. Det är för alla som är en YouTuber och håller på att ladda upp videos, är YouTube Studios väldigt bra. Det är där jag håller på att redigera videos på min dator. När jag inte har min dator så kan jag bara enkelt gå in på YouTube Studios och redigera vad jag ska göra på telefonen, vilket jag tycker är väldigt bra, så därför har jag den där. Och sen på min sista sida så har jag också två widgets. Jag har Jingle All The Way och en kalender till. En liten större widget med kalender. Sen upp till, till vänster har jag min p-piller-app som ger mig notiser när jag ska ta en ny p-pill. Sen har jag SMHI för att kolla vädret, för jag tycker att Apple Weather är inte så himla bra. Så jag har SMHI, så har jag mitt Telenor. Och så har jag Sonos-appen, alltså Sonos, oh my god, I love it. Jag älskar Sonos. Ja, nu har ju mamma spelat senaste gången, hon är obsessed med den här låten. Så det är mammas, men ja. Vi har Sonos-högtalare, så då är det viktigt att ha den appen. Så den har jag där. Så har jag mina spel som jag har. Jag spelar inte mycket, men det händer, så jag har lite spel. Jag har Stuckball. Jag visar lite snabbt vad det är för någonting. Det är bäst, du ska bara hålla in och inte träffa det svarta. Och nu blev jag sån där, så nu kan jag nudda alla svarta. Ja, det är Stackball, så har jag Helix Jump. Jag var obsess med det för typ 2 år sedan. Sen slutade jag spela, raderade. Nu tog jag laddade ner det igen. Samma med Color Switch, det var typ beroende av för 3 år sedan. Jag älskade det. Tänkte jag. Long time no see. Varför inte liksom? Och så har jag den här appen. Det är för mina LED lights. Som ni ser så kan jag ändra ljuset här. Och så kan jag göra massa typ, ja vad ska vi göra? De ändras med ljudet som spelas. Så när jag har på min tv och kollar, lyssnar på musikvideo eller lyssnar på musik med högtalare eller någonting, då brukar jag sätta på den här funktionen för då blir det lite mer så här disco. Jag kan använda, välja så här olika funktioner så nu, hej och hå och nu blir det lite disco. Oh. Den tycker jag, jag gillar den funktionen väldigt mycket. Ska vi ta... Nej, det här, du får ju på maxljus. Ta lite rött. Men nu missade jag rött. Så. Så är McDonalds-appen. Jag är aldrig på McDonalds. Men jag har den ändå. When you are there, you gotta have the McDonalds app to get Mac points. Ja, så jag har den där. Så har jag Espresso House-appen.
Alltså jag har aldrig haft den. Alltså jag visste knappt att de hade en app. Sen såg jag på min syrras telefon att hon hade Espresso-appen. Och jag bara, kan du också ladda ner den? Alltså, jag är aldrig på Espresso-app överhuvudtaget också. Jag tycker inte det är jättebra. Jag är mer Starbucks-tjej. Men jag har den då för att, alltså, I don't know, just have it. Om jag går in där så kan jag få lite billigare. Det är alltid bra, så den har jag. Så har jag Aftonbladet också. Även för mig, första gången jag har Aftonbladet-appen. Och så har jag Hemmet, för att jag tycker det är kul ibland att kolla på hus som är till salu. Jag letar inte efter någon lägenhet eller hus eller någonting. Jag bara tycker det är väldigt underhållande att kolla vad som finns ute på marknaden. Det var alla pages jag har. Jag har bara 3. Men jag har ju såklart fler appar. Betydligt många fler. Jag har ju fler i App Library. Om vi går hit så har jag massa andra som inte är på hemskärmen. Så bland annat har jag Canon-appen. Det är för att jag ska kunna koppla till min andra kamera. På telefonen, styr den med telefonen och sådär. Tycker jag är väldigt praktiskt. Så har jag också Google Photos. Där laddar jag upp alla bilder. Det är som en... vad heter det? Jag backar alla bilder där på Google Photos. Och sen har vi alla mina recent downloaded här. Ja. Alla appar jag laddat ner har jag där. Jag har betydligt många fler än vad jag har på telefonen. Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna What's on my iPhone 12 Pro. Om du gjorde det så får du klicka på tummen upp så att jag vet att du tyckte om den. Och prenumerera så att du inte missar mina videos. Och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video. Och det vill du absolut inte missa. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video. Hejdå!